rätt adresserad. Här kommer Safio igen. Ta hjälp av Andersson och Daini. Fin stickare nu mot Johansson. Och här kan det bli 1-0! Ja, det är ett snyggt, väl iscensatt anfall. Och det är Erik Andersson som gör målet. 1-0 för Trelleborg i den sjätte matchminuten. Erik Andersson med sitt andra mål den här säsongen. Och så här såg det ut. Distinkt. Och inlägget från Johansson. Perfekt på foten. Han behöver bara vinkla ut vänsterfoten där. Och sätta till den bredsida. Så är det 1-0 för blåklädda Trelleborg. Det var bra gjort. Bergen gav sig inte. Väldigt aggressiv i det ögonblicket. Här kommer den långa bollen mot Safio som får med sig den och nu kan det bli ytterligare ett här. Och Safio rundar målvakten och skjuter in bollen med vänster. Wow! Ja, det är ett klassmål. Och en liten uppvisning här från Fatavo Safio som vi har varnat för. Och som nu kliver fram och skickar in den där bollen. Ja, det var ett vackert anfall också. Det är de här långa bollarna, omställningsspelet. Kontringarna som vi har pratat om. Så kanske de tyckte att han fick med sig det med armen möjligtvis. Och då har Trelleborg en gyllene chans att öka på sin ledning här. Och Safio kan få göra sitt andra mål i matchen om han träffar rätt. Ja, det där är kyligt. Det där är en extremt kylig straff. När han på det där sättet lobbar in bollen. Och vi har 3-1. Och här har vi situationen då som ledde fram till den där straffen. Där alltså Fatavo Safio själv blev förfördelad. Och så bara stöter han in bollen på det där viset. Oh, han är ett ständigt irritationsmoment. Ja, den där har han i alla fall, Nilsson. Nummer 10, alltså Igbaruma i Dalkurd. Safio då. Ska han göra ytterligare ett här? Ja, han rullar in sitt tredje mål i matchen. Det är inte klokt. Och det är återigen en sån där omställning. Det går fort här när de ställer om och kontrar. Och 4-1 och 3 mål från den här killen. Jösses. De här bollarna, och de kan inte hantera det här Dalkurdsförsvaret. Han är så kylig också. Han förivrar sig inte på något sätt. Och gör liksom alltid det rätta.